been dangerously. Nice. Appreciate. Martin, en fixarnas man, äntligen hemma. Vem? Säg mig. Jag fick en till mount. 3% droppchans. Vilken mount är det? Oh my god! Oh my god! Vänta, vad heter? Swift White Hawk Strider. Oh my god. Ey. Jag har två stycken Swift Strider. Jag kan se vilka det är. Ja, men jag tror du har sån här bil som du kan köpa för några guld liksom. Nu har jag en droppchans på 3%. 3%. Men man kan ju inte. Nu ska jag kolla här. Split kommer så här. You fucking lucky, you fucking bastard. Nu är det du som har tur. Åh, jag fick en vapen. Jag har Swift Blue Hawkstra, eller Purple Hawkstra, eller? Den måste vara något, eller? Den köper du för guld, Emil. Nej. Jo, den köper du för guld på en vendor i Every Song Forest, eller vad den heter. Ja, nej, nej. Jag som dom, vad säger jag? Fan, liksom. Kick. Jag rycker fram, man. Swift White Hawk Strider Achievement. Yeah. Martin. I den här bågen också.
Onani, ta en sak.